i taget. Jävlar! Shit. Är det meningen att man ska liksom dra den ut genom hela pinnen här? Hej och välkomna till Geovloggen. Idag ska vi vandra på Sörmlandsleden. Det har vi gjort förut. Och länk till den videon kan ni hitta här nere. Vi ska ta oss an en etapp 28 som ligger strax utanför Katrineholm. Logga till cachen som ligger längs med den etappen. Så nu drar vi till nästa cache. Där då har vi kommit fram till första cachen här. Hon är ju snabbare med in i skogen. Har hon hittat den, tror ni? Hon är ju ändå 5 meter före mig. Hur långt in ska vi? Terräng 2,5 är det här. Det var besvärligt regn här. Här är 3 meter. Ska lite däråt möjligtvis. Det är väl längre här. Och så lite här då. Och sen lite häråt. Där! Den sitter fast med någon slags astronaut. Ah. Men den var ju snygg. Återställ. Vi försöker ta oss tillbaka till stigen. Eller skydda ansiktet från de här vassa grenarna. Så där. Då är vi ute på stigen. Vandrar vidare. Nu ska vi se. Nu är på väg till nästa cache. Det är en liten avstickare från Sörmlandsleden. Terräng och svårighet 2 har den här. En traditionell. Vart kan den vara? Ja, 5 meter här. 6. I den riktningen. Ledtråd under sten. Ser inga stenar. Här är några stenar. Kan det vara något här? Den gick inte att flytta på. Tar ett varv till. Här var inte lätt. Vad är det för storlek på den då? Det är mikro. Nu är jag 12 meter fel helt plötsligt. Det verkar svårt att få nolla här, för nu är jag liksom 10 meter fel till ena hållet. Nu är jag tillbaka här där jag var. Här var det grönt. Vi går in i granarna här. Inget där. Inget här inne heller. Men vad det här var svårt. Här har jag 3 meter. Ja, jag letar lite bland loggarna och får lite fler ledtrådar på den här cachen. Och då hittar jag information om att man har hittat yxor och andra rester från människor på den här platsen. Så förmodligen har det ju liksom bott någon här. Men nu med hjälp av de här ledtrådarna som jag hittar loggarna så ska vi leta reda på den här cachen. Det stod någonting om 2 stenhögar. Så vi har en där borta och vi har en här. Så jag tänker vi börjar leta på den där stenhögen som vi varit förut och letat vid. Någonstans borde den ju vara. Vi hade ledtråd under sten. Så det är väl bara att börja flytta på stenar, tänker jag. Lite försiktigt, man ska inte förstöra sådana här stenrösen. Ja, där ligger någon plastpåse. Kan det vara den? Eller är det hundbajs? Där var den. Ja. Fräscht papper. De här cacherna är inte så gamla. De har legat ute typ i en månad ungefär.
Right. Då ska vi fortsätta tillbaka på huvudleden. Här har vi kommit fram till en gammal torpargrund vid namn Roteringsstugan. Här kan man på en skylt läsa mer om själva stugan. Och här ska vi också hitta mer information till en multi som vi ska försöka logga. Jag brukar ha problem med att ta mig till slutet på multisar för jag räknar alltid fel. Så vi får se hur det går. Jag ska ställa mig här och räkna lite så ska vi se om vi kan lyckas ta oss till slutet. Ja, men nu tror jag att jag har några siffror. Nu ska vi se om vi kan ta oss till slutet. Nu ska vi se här. Nu har vi varit i den här torpargrunden. Och så har vi räknat ut vart slutet är någonstans. Vi ska en bit in i skogen här. 10 meter. Åt det här hållet. GPSen verkar studsa en del i den här skogen. Det är nog på grund av alla höga träd. Under, bakom. Vad är ledtråden på den här? Jag tror jag har räknat lite fel. Så jag måste nog ta och räkna om. För nollan hamnar i en cirkel av en annan cache. Så att då borde det inte stämma. Men den borde vara här någonstans. Jag kan inte ha räknat fel med så mycket. Jag får sätta mig här och räkna om. Ja, vi tror sådär och sen... Ja, men det gäller ju liksom att läsa ordentligt när man ska räkna ut sådana här grejer. Nu har jag fått fram nya koordinater. Så får vi se. Ska vi vara 9 meter från det är nu? 3. Där ser det ju nedtrampat ut. Frågan är om det är vildsvin eller människor som är trampat. De här cacherna var kluriga så jag hittar ju ingenting. Haha, där var ju någonting. En sån här klassisk geogömma med pinnar över. Där var den ju. Gud, vad jag är dålig på att leta idag. Jag kanske får ta med någon frukt eller någonting så jag får lite ny energi. Det har varit 1, 2, 3, 4 stycken innan oss. Sen den kom ut. Skönt, då har vi löst en multi. Det var vad jag behövde idag. Jag behövde logga en multi på det här datumet. Man är ju fast i det här statistikträsket så man ska liksom på något sätt hitta cacher som man behöver. Och jag håller på att försöka fylla multikalendern. Det innebär att jag ska hitta en multi på alla dagar på ett år. Jag har massor kvar. Så det här kommer att ta ett tag att lösa. Men vi traskar vidare på Sörmlandsleden och ser vad vi hittar mer för intressanta platser och cacher. Just den här etappen av Sörmlandsleden består mycket av grusväg. Det är inte så många andra leder där man går på en stig i skogen. Jävlar! Shit! Hur mycket vi hade på? Max då. Sådär, då är vattnet igång. Vad blir det för käk idag då? Chicken pasta. Det är bra med de där frystorkade påsarna. Inom 15 minuter så har man en pastarätt klar. Har man fyllt på med rejält med energi så man klarar liksom fortsättningen på Sörmlandsleden. Nu kokar vattnet här. Riktigt varmt. Men 15 minuter senare så har man en färdig måltid. Det är varmt och det smakar riktigt bra. Så där och karisen, nu är vi mätta och belåtna va? Fulla med energi och peppade att ge oss ut på jakt efter fler cacher. Vi är på verkligen traditionell med svårighet och terräng 2. Mikro. Det var med en konstig ledtråd. Men det ska vi nog kunna lösa. Jag bara springer efter dig istället för... Gå till burken istället. 6 meter. Jag ser den!
Det var ett pettrör i skogen. Det var ett pettrör i skogen. Vi ville hitta den, vi ville hitta den. Och vi fann den. Spara. Så. Det var nummer 16 idag. Det går ju bra det här. Nu går vi tillbaka till huvudstigen. Åt det där hållet. Det var lite mer stenigt på den här vägen än vad det var tidigare. Jag kommer fram till nästa. En traditionell mikro. Där de flesta på den här rundan är mikro. Och snittet på svårighetsgrad av terrängen är ju 2 och 2,5. Ja, och ska vi se här. Ja, vi går och letar. Oj, det är jättegreggigt här. Jättegreggigt. Jag ser den. Jag ser den. Det var en bra färg. Är det meningen att man ska liksom dra den ut genom hela pinnen här? Det tror jag. Men du, jag kunde lika gärna snurrat upp den hängde där inne. Jag behövde inte dragit den längs med hela pinnen. Frågor på det? Ja. Vi behöver inte utveckla den något mer. Nej. Vi stannar där. Vi loggar den. Sen får jag väl återställa den på samma sätt som jag tänker också det. som jag tog bort den från. Kan ju skylla på, jag vet inte, värmen. Eller den långa promenaden. Eller ja. Jag vet inte. Något för att skylla det tog på. Slut där. Ja, ibland är man inte så smart. Men kolla, jag återställer den här på samma sätt i alla fall som jag gjorde förut. Jag gjorde det så mycket svårare för mig nu. Så, då är den klar. Tar vi oss igenom terrängen till nästa. Det är stopp här. Vi är framme vid nästa cache. Den näst sista på den här leden. Den är 2-2. Ja, nu ska vi se. Den här borde inte vara så svår för ledtråden var ganska talande. Men man vet aldrig vilket motstånd man möter på. Vi ska längre ner i branten. Jag har lite åt det här hållet, fast längre ner. Den kanske är till och med lite längre upp. Jag går häråt. Är jag blind eller? Det ska vara en bison i björk. Och vi har björk där, björk där, björk där. Björk bakom ryggen på mig. Det är en bit kvar. Ja, jag har 5 meter här. Ja, det är om det är ner där, den där björken. Jag ser inget. Men jag har 5 meter här. I den riktningen. Ja. Och då hamnar jag vid den björken som jag stod vid nyss. Har du hittat något eller? Säg där då. Där inne bland granarna står den. Snyggt jobbat. Det var riktigt skönt. Oh shit.
Den här sista. Det betyder att vi har en kvar. Jag tog mig upp. Nu ska vi bara ta oss i mål på den här etappen. Jag är så svettig. Yes, vi trampar vidare till sista cachen som är 120 meter från mig. Den ska vi hitta och gå i mål. Nu är vi framme vid slutet, den sista cachen. På den här, på Sörmlandsleden, etapp 28. Kommer vi hitta den? Det måste vi nästan göra. Vi vill inte lämna DNF här. Hon har den! Som vanligt är hon ju supersnabb. Ge henne och mig en prenumeration så hörs vi i nästa video. Och vill du gå den här leden så kan rekommendera den. Du åker till Strångsjö och svänger höger eller vänster in från stora vägen beroende på vilket håll du kommer åt. Kör en bit in och så kan man parkera längs med stora vägen och gå den här etappen av Sörmlandsleden. Finemang, den har ju varierande terräng från grusväg till småstigar. Tack så mycket för att ni tittat och ha det skitbra så hörs vi snart igen. Hej då! Ska vi gå hem nu?